Hur gick resan? Ja, men jag tycker det gick bra. Tog jag en övernattning. Ja, det gick, jo, men det gick jättebra. Det var ju bara det här att när vi väl kom upp där det började bli snö så körde vi fast i bilen. Ja, men det var ju bara baggis. Marginellt. Ja. Ja, vi kom ju loss fort i alla fall. Vad var ditt första intryck av Soko då, Jerry? Jo, men att det var fint. Eller redan så här, när man började närma sig Övertorneå så tyckte jag det var så fint. Naturen och allting. Och sen så, vårat hus ligger ju så... Bättre. Det är verkligen första huset i Soklo och Järvi, så jag höll på att köra förbi där. Han är inte med liksom när vi kom fram. Men verkligen jättefint ställe, tycker jag. Jo, men vi har inte sett så mycket av byn som att vi bor liksom precis där det börjar. Nej, vi har inte hunnit gå igenom hela. Vi har ju gått en bit. Det måste vi göra snart. Den är så lång. Mm. Mm. Hur tycker du att vår första vecka har varit? Full rulle. Jag har inte hunnit liksom bekanta mig så mycket med omgivningarna som jag har hoppats. För det var mest fokus på att liksom packa upp och få ordning i huset. För att det känns kort att vi ska vara i 6 månader, även om det är långt. Så man vill få klart det först så man kan ut och njuta av allting sen. Vad jäklar vad vi har packat och flyttat på grejer. Alltså. Mm. Men nu är det klart. Nu är det klart. Nu är det bara ut på tur. Aldrig sur. Ja, vi har ju stött på... 2 som jag skulle säga ganska stora problem. Kan du gissa vilka? Är det att vi inte har hittat mina högtalare? Nej, det är att alla mina växter har bryst sönder. Ja, just det. Mm. Och 2 är att vi var tvungna att åka och köpa en ny säng eftersom den vi hade med oss inte gick upp för trappan. Nej, det var också jobbigt. Men sen så mina högtalare som inte riktigt vet vart de har tagit vägen. Nej, men de är ju förmodligen hemma eller i lägenheten. Men annars har det ju flyttat på. Smärtfritt skulle jag säga. Alltså, lite träningsverk av att ha burit olika saker. Men annars är det okej. Ja. Ja. Jag tog ju ledigt måndag och tisdag för att kunna flytta. Fast jag jobbade lite grann. Och sen i onsdag så har jag jobbat igen. Och det har gått toppen. Jag har liksom suttit och tittat ut på ängarna utanför. Och njutit av utsikten samtidigt som jag har jobbat. Och vet du det, internet verkar funka som skatt. Det känns bra. Mm. Har du jobbat eller? Jag har jobbat mycket med flyttlådor och flytten. Skämt bort dig lite med det där kanske. Jag har fått lunch varje dag, det har varit väldigt lyxigt. Ja, att tänka på det när man sitter och jobbar. Det är kanske ingenting som kommer vara varje dag. Så kollegor, vi får se. Vi får se. Det jag ser fram emot är att bara komma ut i naturen, alltså så här, få tid över till det jag tycker om och känna in lite. Mm. Jo, men jag med att vi ska ut och upptäcka omgivningen. Alltså, jag menar, jag har ju fortfarande inte hittat den perfekta hundpromenaden. Det ser jag jättemycket fram emot att göra. Mm. Och träffa våra grannar och bybor och liksom, ja, komma in i byn lite. Ja, men definitivt. Ja.